Ja, Filip, det går bra idag. Ja, äntligen. Efter lite strul igår kväll så känns det jätteskönt att bilen verkar funka nu. Så jag får bara hoppas att jag håller hela vägen nu. Ja, nu är finalerna kvar. Ja, det är finalerna kvar. Och så Edvin sitter bredvid här och skriver med fullt. Ja, känns det? Ja, det känns väl bra. Det är lite så här småstrul, lite vanat relä som hoppar loss och det strejpa grejer lite. Och därför det dog det förut. Ja. Och sådär, men... Ja, men det finns väl hopp om att bilen känns bra, men jag bara får ordning på fredningen nu känns det. Så jag känner verkligen att nu kan vi ge. Så det ska vi göra. Det går undan. Ja, det tror jag. Hur kör du? Ja, lycka till bägge. Ja, tack så jättemycket. Hej Tony, första tävlingen. Hej, ja, det är första. Hur känns det? Känns jättebra. Ja. Faktiskt, att det är riktigt roligt. Det har gått undan på slutet här nu. Ja, nu börjar det gå bra. Nu börjar man komma in i bilen lite så. Ja. Det är skönt. Ja, det är lite grann att leva upp till nu med gamla Big Boy och Apollo och alltihop. Ja, man har ju lite så faktiskt. Men hittills har du skött det väldigt bra. Tack, tack. Ja, lycka till nu för finalerna. Tack, tack. Ja, Jan. Ja. Sangen går ju bra idag. Ja, det är jag som inte gör bra. Han är lite hård i fjädringen. Det gör ont när jag landar och då känns det som jag får allt vänta till jag behöver och göra ont. Men det är en hård bana här i Trollhättan. Ja, det är jättehårt. De har ju ändå fyllt på med lite bark sen i fjol. Ja, det är bara sista hoppet tror jag. Eller jag har inte, det känns inte i alla fall. Men det var tajt där med Joker då när du körde. Ja, men... Då var det riktigt tajt. Jag släppte ju det. Jag såg väl aldrig att jag inte hoppade över... Nej, det är inte det gäller att hoppa högt på banan. Det gäller att fly bara. Men det är jättesvårt. Ja, lycka till sen då på finalen. Det behövs. Det behövs. Nej. Det är tufft motstånd idag. Ja, det är det allt. Ja, det är bra. Det är kul. Ja, visst det är kul. Ja, ja, ja. Filips sista repa, det var riktigt häftigt. Ja, det var fint. Det var väldigt fint. Du spelar YouTube. Ja, vad har du laddat upp för nu då i pausen då? Försöka gasa mer. Helt enkelt. Ja, precis. Så får vi börja se. Ja. Det är ju bra. Vi hamnar inte på samma sida på stigen som Filip, så det är bra. Ja, det är bra. Vi ser hur långt vi kommer och vi möts längre upp sen då. Ja. Ja, det här ska bli väldigt, väldigt spännande. Ja. Lycka till nu, Örjan. Ja, tack, tack. Ja. Ja, Kenny, här skruvas det för fullt. Ja. Nej, det har jag sämre folkt. Det har sämre folkt, ja. Då vi får laga lite. Ja, vad är det som hänt nu då? Nej, det var bara stötdämpare och främre kardan. Ja, okej. Okay. Det var ju inte allra värst. Vad vi vet. Ja. Så det ska nog få ihop. Ja, precis. Vill jag tro? Vill du ha? Då får vi försöka hålla oss lite normalare på banan. Och i samma spår. Och i samma spår. Ja. Ja, vi får lycka till då, Kenny. Här går det ju riktigt bra idag. Ja, här går det fint. Här går det fint. Ja, allt är relativt. Vi kom inte sönder fjädringen efter andra repan för det var problem med gasen. Men nu har vi fått ihop det och nu verkar det lira. Så det blir spännande finalen. Ska jag gå? Och Linus då? Ja. Ja, som du kör. Ja, det går väldigt bra just nu. Ja, det gör det. Man står hela tiden liksom och undrar om du håller varje gång du ska köra. För det är rejäla landningar alltså. Ja, än så länge håller det. Ja, gott. Ja. Ja. Jävligt bra. Ja, visste du det? Ja, ja. Det är roligt. Vilket team det är? Ja, det går fint nu. Det är roligt. Det är grejerna lirar. Och vilket intresse det är bland all folk här som vill ha era autografer. Ja, det är ju alla goda klubbor. Ja, det är klubborna. Ja, varsågod. Ja, lycka till nu. Ja, tack så mycket. Ja, Thomas. Vi har fått se lite konstiga repor idag. Ja, det har inte gått riktigt för fullt va? Nej. Nej, men det är styrningen som krånglar. Vi märkte efter första repan då hade vi lite för lite olja i servon då. Och jag vet inte om vi har fått luft i det eller om det skummar eller om pumpen har havererat något av det. För det styr inte ordentligt. Det gör jag inte. Ja, det är ju lite jobbigt. Det är svårt att gasa då. Ja, det är ju det. Så vi får väl försöka genomlida finalen här och ta nya tag imorgon. Ja. Vi får önska i alla fall lycka till i finalen här. Du får hoppas att du bara kan köra rakt fram och gasa som är det går. Ja, går rakt lite. Så. Ja. Ja, tack ska du ha. Ja, Koffe. Idag kommer det bli tufft för dig. Ja, det är tajt. Ja, det är riktigt tajt.
Linus, han har riktigt kommit igång idag. Ja, det går fort. Vad har du laddat upp för nu då inför finalen? Nej, det är väl... Det får gå som det går. Det är lite kakor kanske? Ja, ja. Det gör gött. Ja. Ja, lycka till nu. Tackar. Ja, Johan. Hallå. Jag har precis varit och pratat med Koffe och Linus. Och det, ja, det är tajt nu i small size-klassen. Ja, det är ganska jämnt på toppen där. Ja. Ja. Så det är moro. Och du har ju kört riktigt hårt idag så hela framaxeln har gått i stycker. Ja, idag också har det rökt så det... Det ser ut som vi får det samman, så då får vi köra lite mer efterpå. Ja, vi har ju Vegard här som skruvar för fullt nu tillsammans med de andra här. Så att, ja, det ser ju ut som det ska gå bra detta. Det är bra mekaniker, så då, ja, då blir det bra. Vad tror du nu inför finalen då? Hä? Vad tror du inför finalen nu då? Hvordan finalen blir? Ja. Nej, det hade varit lite moro att kört fra Hillbilly då i finalen. Ja. Det kom det, det kom det. Det kom det, vad säger du Vegard? Jag ska den. Ja, lycka till nu Johan. Ja, det blir moro. Ja. Tack för det.